Hej, välkommen till Carnegie och vår bolagsdag. Jag heter Marcus Halmer och du är analytiker på banken. Jag har med mig Henning Svede som är vd på Transtema. Varmt välkommen. Tack Marcus. Så att jag lämnar ord till dig och sen så kommer jag tillbaka i slutet med Q&A. Tack. Som sagt, mitt namn är Henning Svede. Jag är vd på Transtema. Vad är det då vi på Transtema gör varje dag? Jo, men vi ser till att nätet fungerar. Och vad är det för typ av nät? Ja, men det kan vara ett elnät, det kan vara ett fibernät, det kan vara ett mobilnät eller det kan vara ett nät för laddinfrastruktur för elfordon. Och helt oaktat vilken leverantör ni har av era mobiltjänster eller fibertjänster så är det vi som ser till att er nät fungerar. För all kommunikation som sker i Sverige sker vid något tillfälle via Telias transportnät och det är vi de enda som servar i nätet. Så oavsett vad som händer så är det vi som servar i nätet. Vi har en vision och det är att vara marknadsledande i Norden 2030. Och när vi pratar om marknadsledande så handlar det kanske inte om att vara störst per se utan snarare vi vill ha bäst kundnöjdhet och vi vill ha bäst kvalitet. Vi finns både i Sverige och Norge. Vi har dotterbolag i de länderna men vi jobbar också i hela Norden genom partners i Finland och Danmark. Omsätter ungefär 2,7 miljarder. Med 12 anställda på 100 ställen. Så det finns överallt och vi når i princip varenda svensk inom en timme. Vi har ett antal megadrivers som vi pratar om. Så det är de som gör att vi är relevanta varje dag. Vi pratar om den digitaliseringen i samhället. Vi pratar om elektrifieringen av alla elfordon som ska ske i Sverige. Du har ökat kommunikationskrav. I dagens samhälle är det mycket snack om ökad säkerhet och såklart hållbarhet. Det är trender som är här på lång sikt. Det är trender som stöttar oss i vår expansion. Kraven på nätet, krav på uppkoppling, krav på säkerhet och hastighet i näten ökar hela tiden. Vart vi är på ett bra ställe. Våra kunder, ja det är klassiska telekomkunder främst. Ni känner igen dem allihopa. Men vi är också inne på andra kunder såsom energibolag, landsting, försvaret och andra större svenska industriföretag och norska såklart. En helt palett av olika företag. Vi jobbar med hållbarhet. Hållbarhet är någonting som vi tycker är väldigt väsentligt och vi brinner för. Inte bara för våra barn och vår framtid i sig, men också för att det är en viktig beståndsdel i vår affärsrelation med våra kunder. Det är idag ett skallkrav och jag upplever att vi kanske är i våra branscher som kommit längst. Vi jobbar med någonting som kallas för Science Based Target Initiative. Det innebär att vi har satt skallkrav mot 2030 och 2035 där vi ska uppnå vissa mål enligt FNs hållbarhetsmål. Det enkla att prata om när det gäller hållbarhet är alla våra bilar. Vi har 700 bilar i fält och alla ska elektrifieras. Men de svåra utmaningarna när det gäller hållbarhet är snarare att vi ska få alla våra leverantörer, både tjänster och material, att minska sitt CO2-utsläpp med 50%. Så där är utmaningen, inte bilarna per se. Men det här är något vi brinner för och vi kämpar för varje dag. Vi har en tillväxtstrategi såklart, vi är på väg någonstans och vi har målsatta mot 2026 i det korta perspektivet. Och det är fyra delar, det är den organiska tillväxten, vi jobbar med nya affärssegment, vi jobbar med nya kunder och vi jobbar med nya geografier. När det gäller nya organiska tillväxten handlar det om klassiska telekombolag, de ni känner till i Sverige, Norge, Danmark och Finland såklart. Och där handlar det om att ta mer affärer på befintliga kundbarn såklart, öka den andelen något. Och då kan man prata om sånt som gäller passiv utrustning och inte bara aktiv utrustning kanske. Det handlar också om att ta nya kunder då, som vi inte är inne på idag. Då. När det gäller nya affärssegment så kan det handla om laddinfra. Det är ju för elfordon i Sverige främst och där har vi påbörjat vår resa. Men det gäller också site maintenance, dedikerade privata nät, inmustäckning och batterilager till exempel. Då. Det är nya segment som vi ser möjlighet att gå in på där vi breddar oss något. Det ligger inte per se exakt inom telekom, men det ligger i vår närhet, lite vänster, lite höger. Det vi kallar för kommunikationsinfrastruktur. Där finns det möjligheter. Utöver det så är det ju nya kunder. Då kan det vara Trafikverket i Sverige, det kan vara Nödnet i Norge, det kan vara energibolag och andra stora svenska kunder och norska kunder som man kan komma in på. Energibolag och fastighetsbolag såklart. Utöver det så är det geografiska expansionen. Vi gick in i Norge 2022 och vi har en uttalad ambition att vara nordiska. Det innebär att vi är inte i Finland och inte i Danmark än så länge. Vi tittar på det. Idag jobbar vi med via partners. Men på sikt vill vi också hitta vägar in i de här länderna för att vara lokala i varje land. Och ambitionen är, enligt våra finansiella mål, att leverera 10% lönsam tillväxt över tid.
Vi har ett par fokusområden under 2024 som vi fokuserar extra mycket på såklart. Och det är bland annat 5G-utbyggnaden som har under 2023 kommit ner lite grann i takt, men vi ser möjligheter även 2024. Det handlar också om inomhustäckning och privata nät. Vi jobbar också med laddinfrastrukturen för elfordon, där vi förvärvade ett bolag för ungefär 1,5 år sedan. Där vi har en tillväxt från ganska låga nivåer, men vi ser en tillväxt ger och ger och stora möjligheter mot 2030. Idag så finns det ett par 100 000 bilar som är elektrifierade. Mot 2030 ska det vara 2,5 miljoner. Det ska byggas 130 000 privata eller publika laddstolpar och 2,5 miljoner privata laddstolpar vid fastigheterna. Jättepotential och där är vi med också över tid. Vi pratar nordiska affärer. Vi ser att våra stora telekomkunder går mer nordiskt. Vi ser också att de går med färre och större leverantörer. Där är Transtema en bra partner. Vi täcker alla länder och vi är tillräckligt stora för att ta stora kontrakt. Och som sagt, vi har en nordisk ambition över tid att växa i de kvarvarande länderna. Vårt finansiella utfall har varit kraftig tillväxt under de sista 2 åren. Har under 2023 planat ut. Vi ligger idag på 2,7 miljarder i årstakt. Lönsamheten har under 2023 kommit ner som en följd av minskad organisk tillväxt och en ganska kraftig prispress underifrån vad gäller både material men också framförallt löner. Där har vi lyckats vända den trenden och i Q3 och Q4 ser vi en positiv trend under 2023. Kassaflödet har förändrat sig markant från att ha varit mycket inom service maintenance tidigare där betalningsvillkoren var mer gynnsamma än i installationsbranschen där kunderna trycker på en ganska långa betalningstid. Så där har vi sett en förändring. Men där förväntar vi oss att den planar ut på den nivån där det är just nu. Då. Om man ska prata om 4 skäl då, kanske för att välja Transtema som bolag. Vad är det som gör att Transtema är en attraktiv partner för framtiden då? Jo, men jag tror att den nordiska marknadsambitionen, att vara marknadsledare på sikt är någonting som är, skapar goda förutsättningar för både tillväxt och lönsamhet. Vi vill jobba med kommunikationsinfrastruktur, vi vill jobba med installation och service, men vi vill också vara med på det som heter drift och övervakning. Vi har 2 stycken nockar och där är vi unika. Då kan vi bistå våra kunder med övervakning och drift. Vi breddar oss in i nya segment som jag påvisat tidigare. Vi går lite bredare än vi gjort tidigare inom kommunikationsinfrastruktur och vi ser också möjlighet i andra länder att växa över tid. Vi har en stark balansräkning, vi är lönsamma, vi har ett positivt kassaflöde och har möjlighet att ta både större kontrakt men också göra förvärv över tid. Det är någonting som vi vill nyttja när tillfället kommer. Och sist men inte minst då, vi vill bidra till den gröna omställningen. Det gör vi bland annat genom att vi jobbar med laddinfrastruktur. Vi tittar på batterilagring och vi jobbar aktivt med hållbarhet. Och bistår i en kommunikationsinfrastruktur inom i samhället helt enkelt. Det var det, Marcus. Mm. Det var en snabb genomgång av Transtema. Verkligen. Mm. Men vi kan väl gräva ner oss lite i några av de områden som du har pratat om. Om vi börjar kanske lite kortsiktigt och prata trender. För ni har ju haft ett brokigt år bakom er. Och om man då försöker bryta ner det här, vi ser negativt tillväxtorgan både i Norge och Sverige. Kanske lite olika skäl. Men vad behöver vi se? Vad tittar du på för att så här, titta om marknaden vänder och vart ni är på väg någonstans? Ja, men det är någon form av inbromsning i bland kunderna. De har fokuserat på att hålla i cashen. De har lagt pengarna på bland annat en större investeringar i andra delar helt enkelt då. Vi behöver hjälpa våra kunder att de accelererar upp igen, bland annat inom 5G, att den takten kommer upp igen. Sen behöver vi också gå bredare inom klassisk telekom. Vi behöver hitta nya möjligheter där. Och det kan vara lite vänster, det kan vara site maintenance och lite höger. Så det är 2 komponenter. Kunderna behöver liksom få upp takten igen, men vi behöver också gå något bredare. Det är det som gör att vi skulle kunna komma tillbaka på positiv organisk tillväxt. Och jag tycker ändå att om man läser dina ord, för att stanna kvar på det kortsiktigt så kommer vi tillbaka till själva strategin sen. Men så andas du ändå en hel del optimism när du skriver i, så att säga, i lednings så att säga, vd-ordet. Nej, men om man tittar på 2023 så var det en kraftig inbromsning som vi upplever det. Och tittar man på de stora telekombolagen i Norden så ser vi att de är lite mer optimistiska. De har lite mer möjligheter att prata om en breddning, de pratar om en ökad takt i investeringarna.
det gynnar ju oss på något sätt ett till ett då. Sen i och med att vi också går något bredare och ser att vi får träffbild då. De sista två kontrakten vi landat här i, som jag pratar om nu, det är ju liksom i december här och i princip då i januari. Handlar ju om någonting som är lite grann utanför det vi normalt sett. Det handlar om teknikbodar där vi jobbar med passiv utrustning i alla fallet. Och i alla fallet hjälper till att bygga och bygga upp och etablera bodar i sig då. Så lite bredare än det normala, men inom våran kår. Och det ger ett bra bidrag och liksom mer helt enkelt marknadsmöjligheter då. Så det ser jag och det tycker jag är positivt då. Om än att vi inte ser en kraftig förändring i branschen, det händer inte över natt. Vi är ju i någon form av lågkonjunktur som gör att det har varit en jobbigt år för oss då. För du använder ändå ord som så att, säga, att du ser så positiva signaler att de har fortsatt. Och om man ställer på ett annat sätt, har det så att säga, varit en ganska jämn förändring sekventiellt? Jag upplever att det var en ganska kraftig inbromsning i våras. Det här, vad som hände i våras, och det är ingen, det har vi pratat om flera år tidigare i våra rapporter och så, är ju att 5G bromsar in. Någon part, man når någon form av över 90% i täckning på gemene norman, gemene svensk, och där börjar man liksom takta ner sin investering. Man får inte pang för pengarna helt enkelt. Och när den sker så går det ganska fort. En aktör bromsar, då kommer de andra bakom. Det gick fort och det var inte något vi kunde se. Sen under hösten upplevde jag att det har varit en slowly but surely inbromsning av övriga delar också, vad gäller fiber och annat då. Mm. Så det ter sig lite olika i de olika, och nu håller det så här fiber och mobilt då, så det har varit lite olika inbromsningstakt om man säger så. Och om vi fortsätter igen på det temat så har ni ju ökat exponeringen mot den här typen av investeringar med tanke på så här installationsverksamheten har kommit upp. Mm. Och då har ni en större exponering mot till exempel 5G-utbyggnaden. Hur så att säga, är den klar nu eller hur ska man se den? Vad säger dina kunder? Ja, men alltså 5G är ju inte klar. Utbyggnaden av näten kommer aldrig vara klart, quote unquote. Efter 5G kommer 6G och så rullar det ju på. Det som har skett nu är att man har under ett par års tid lagt mycket kraft på att ta sig från ingenting till 90%. Sen så går takten ner. Sen ska nätet förtätas. Och det som krävs för att det ska förtätas och att investeringsakten ska komma upp signifikant igen i det korta är att man, det jag brukar kalla för att man kommersialiserar nätet. Att norsk och svensk och nordisk industri börjar använda 5G på riktigt. Idag är det du och jag. Det gör ingen större skillnad för dig och mig om du har 5G eller inte 5G när du surfar. Mm. Men inom industrin kan det göra stor skillnad. Där är vi inte idag. Kommer vi dit så måste nätet förtätas. Man pratar om upp till 50%. Då kommer nästa våg av installation och möjlighet för oss, tror jag då. Hur långt bort ligger det? Det kan jag inte svara på. Men det ska göras vid något tillfälle och då är det möjligt för oss då. Sen finns det som kallas vindustäckning. 5G tränger inte in i nybyggda fastigheter eller stora mål av Skandinavia. Då behöver vi ha förstärkningar. Det är något som kommer och där vill vi vara med också då. Och sen är det som kallas för privata nät. Man bygger privata nät inom en industri eller in i en hamn eller liknande för att köpa sitt eget nätverk helt enkelt, bortkopplat från övriga. Där kan vi också vara med. Det är ett mindre nät som vi kan bygga, vi kan serva, vi kan drifta och övervaka. Det har inte heller kommit igång någon större utsträckning, men det finns potential över tid. Så potential finns det, men det tar längre tid än vad vi trodde och vad jag hade önskat. Mm. Om vi plockar upp på något annat som du, vi pratade bodar här och går lite höger, lite vänster. Och ni har tecknat ett par stycken ganska stora avtal de senaste månaderna. Samtidigt som det känns som att kopparnätet är stora, så här, accelererar nedstängningen. Norge är ju klart. Och känns som att Sverige accelererar. Om man väger de här mot varandra? I sak så täcker de nya avtalen det som vi tappar på koppar-ish. Mm. Utmaningen med de nya avtalen är att man tecknar ett avtal så tar det 6, 9, 12 månader innan det där kommer i träda i kraft. Du ska ibland ersätta någon annan part. Det ska planeras, det ska rullas ut, det ska göra transmissionsplan och vidare. Mm. Så det är inte så att du tecknar ett avtal så rullar det dag två. Utan det kan vara upp till ett år innan det nya avtalet kommer i kraft. Så att jag i sak så täcker det för volymen, det korta. Mm. Men du ser inte effekten först under 2024 kommer det här. Första avtalet kommer träda i kraft 1 januari och har börjat rulla. Det andra som du refererar till kommer komma under hösten 2024 och inte ge full effekt då. Men över tid så täcker de för det. Sen finns det andra affärer som faller ifrån, nya affärer som faller till. Men vi har, och jag har skrivit om det vid flera tillfällen, vi har gjort en
rejäl satsning på sälj och proaktiv sälj. Vi har tagit in seniora säljresurser från branschen med många, många års erfarenhet för att få ett mer tryck och ett bredare tryck för att bistå oss i det vi behöver ha vad gäller organisk tillväxt och nya segment och nya kunder. Så jag förväntar mig att se det över tid, den satsningen som är ovanpå det vi tidigare har redan, måste jag säga så. För ett av de nya segmenten som du också lyfter fram här, det är laddinfrastruktur. Och ni köpte bolagen en laddinfra. Och laddinfrastrukturen har ju vuxit väldigt, väldigt kraftigt så i antal stolpar. Samtidigt kommer en ny reglering som pushar. Hur långt har ni kommit där? Hur stor är den affären för er? Och hur viktig pusselbit är det? Bolaget som vi refererar till heter Transdemon Charge. Är ett mindre bolag som växer kraftigt i procent. Men som inte gör ett större avtryck på oss på 2,7 miljarder såklart. Men det är en viktig nisch och den har stor potential över tid. Det kommer ta tid att den kommer upp i sådana volymer så att du märker av det i våra rapporter. Men det är en kraftig tillväxt, den är lönsam redan. Och vi gör någonstans runt 1000 installationer av AC-laddare i hemmen per månad. Vi jobbar med EVify har vi pratat om, men också andra stora aktörer. Där de säljer på nätet, vi åker ut och skruvar upp. Och säkert att det fungerar. Utöver det, de 1000, jobbar vi med DC-laddare, publika laddare, det du ser när du är på stan. Och det finns ett stort intresse. Elbranschen tenderar att liksom komma ner lite grann i tempo enligt vad man kan läsas till. Men fortfarande är det så att EU-normen säger att du ska ha 10 bilar per publik laddare. Vi ligger på 18, så vi är efter kurvan. Det behöver göras mycket, mycket mer. Så för oss innebär det inte att vi har mindre att göra här för att antalet bilar som säljs går ner under en period. Och det här är en trend som kommer fortgå till 2035. Ska halva flottan vara elektrifierad. Det är 2,5 miljoner bilar av 5 miljoner. Det finns 2,5 miljoner hushåll som ska ha AC-laddare på sikt. Det är en jättepotential och där vill vi vara med. Och det är installation vi pratar om nu. Den stora potentialen för oss är ju service och underhåll. För grejerna funkar ju inte. När du kommer till en laddstation. Så ett, så av 4 så funkar 3 stycken, den sista funkar inte. Jag är sur, mackägaren är sur, elleverantören är sur och den som äger kopplingen är sur då. Du vill ha att nätet fungerar. Då är vi perfekt partner med våra 500 bilar som snurrar. Service, underhåll, drift och övervakning. Så jag ser installationen som en puckel, så vill jag vara med på svansen och vara med och se till att det funkar över tid i Sverige. Det är en potential som jag tror kan växa, men det kommer ta ett par år. Mm. Men när vi är med på den gröna omställningen och vi har goda förutsättningar och det växer och det är lönsamt. Och vi har pratat en del nya affärer som kommer här som kanske är lite mer stabila och lite mer kanske recurring business. Och du skriver här om att sen installationen ska gå in så är det lite mer cyklisk business än vad förut och den lite mer säsongsvarierad, men du vill minska det över tid. Hur går tanken där? Nej men alltså, det är en svår balansgång. Service och underhåll är ju någon form av tick då. Den vill du gärna ha i botten. Och den kan också ibland ha en högre marginal. För den kanske liksom, den är lättare att skruva på över tid helt enkelt då. Så det vill du ha. Samtidigt så är det en telekom, en bransch som är ganska trögrörlig. Kunderna hoppar inte från tuva till tuva. Utan jag har de någon serviceleverantör. Och det funkar ganska okej, så stannar man där, för det är ett kritiskt nät. Så det är inte så att de här näten kommer ut var tredje år, liksom up for grab. Så det är en lång process att komma in på nya kunder vad gäller service och underhåll. Och då är installation ett sätt att liksom hålla i affären och växa affären. Den är lite mer stokastisk eller cyklisk. Det innebär bland annat när det är snö och kärle och 30 cm kärle i Skåne så är det svårt. Vi kan inte gräva. Och kan vi inte gräva så kan vi inte lägga fiber helt enkelt. Då blir det lite mer svajigt, då blir det inte så stabilt som man såg Transdemon för 2 år sedan och 3 år sedan. Men vi är tillbaka dit och då handlar det om att jobba sig in på stora avtal, främst inom telekom. Och de kommer upp var tredje, var femte, var sjunde år i bästa fall och där de kommer sig att nyper dem. Och då är vi en bra partner, vi finns i hela Norden, vi har hög kvalitet, vi är duktiga på det vi gör och vi är långsiktiga. Så vi är en partner som, och vi är kända idag i branschen. Så när det kommer upp stora upphandlingar, då får vi troligen vara med. Och så får man se om man kan landa ett sånt avtal eller inte då.
Så det är ett långsiktigt säljarbete helt enkelt då, som vi gör varje dag. Och vid något tillfälle så kommer det ramla in någonting och då kommer det se annorlunda ut. Då. Och hur fungerar det i praktiken? Och om man gör en större installation, följer ofta servicetal med eller är det olika? Ja, men det är olika från case to case. Men oftast har du en serviceleverantör, serviceunderhåll, är någon som har. Och sen kan det vara olika som installerar. Så det är inte så att det alltid är ett till ett, det är absolut inte. Så att de stora telekombolagen har ju fler som installerar än kanske servar och underhåller deras nät. Så är det absolut då. Sen finns det en fördel. Om jag installerar och också ska serva nätet, då kommer jag ha ett stort initiativ i att göra bra installation. För då slipper jag lägga mer kraft på serviceunderhållet och vice versa. Så det finns en tendens att kunderna väljer samma installatör som serviceleverantör. För att de ser fördelar och de har en motpart och inte två. Men så är det inte alltid. Men det är det man önskar. Man får installera och sen serva. Så gör vi på Telia bland annat. Och då äger vi liksom hela kedjan. De har en motpart och vi är säkra att det är bra från början. Så det gillar vi. Men det är också svårt att komma in då på nya kunder som sagt. Just det. Och om vi pratar nya kunder så är det tre stycken tillväxtboxar utöver organisk tillväxt. Där nya kunder är en och närliggande affärer är en och sen har geografisk tillväxt som är en. Och där har ni väl naggat lite som säger på Danmark och på Finland. Sakta men säkert. Hur går, och ni gjorde stora testaffärer att komma in i Norge. Hur går tankarna över tid att man ska komma in i någonting som ska ske organiskt? Är det någonting som man kanske behöver hitta någon motsvarande test eller hur? Och tidsmässigt vad? Vi gick in i Norge 2022 och gjorde två förvärv. Vi gjorde ett inom fiber, Casta Connect, och ett inom mobilt UBC, då, UB Connect. Då. Vi ville vara en helhetsleverantör i de länder vi finns. Det är vi i Sverige, det är vi inte i Norge. Vi har inte serviceunderhåll i Norge, så det jobbar vi intensivt på att försöka komma åt på något sätt. Då. Vi vill vara i Norden, vi ser möjlighet att vara i Norden. Jag är inte jättebrydd om att vara över hela Europa. Jag tror det finns en möjlighet och en fördel att vara stora och starka i Norden. Våra kunder är oftast nordiska. De agerar kanske inte alltid nordiskt, utan de agerar land för land. Men jag tror mig se en trend mot att de vill gå nordiskt. Det innebär att om vi då finns i alla länder, skulle vi kunna plocka upp större affärer. Telia är i Sverige, vi jobbar med dem i Norge. Telenor tog vi i Norge, vi jobbar med dem i Sverige nu, så vi kan flytta helt enkelt. Då. Och de här bolagen finns också i Finland och vissa finns också i Danmark. Då. Så jag vill vara i de länderna. Idag har vi bra och nära samarbete med partners i de länderna. Så vi täcker ju på nordisk upphandling, så täcker vi hela Norden. Men vi är inte själva där. Och över tid så vill vi nog vara lokala. Mm. Det innebär att vi ska behöva förvärva någonting. Och då behöver det finnas tillfälle. Och det behöver finnas möjlighet. Det har inte varit det under 2023. Det har varit fokus på det operativa. Vända vissa utmaningar. Hitta lönsamheten. Och vi har inte fokuserat på tillväxt på det sättet. Så det har varit lönsamhet och sista raden som har varit mitt fokus i korten. Det där kommer att ändra sig förhoppningsvis och då när man tittar på det, då blir det naturligt nästa steg att kolla på de länderna. Vi har varit i Finland och kollat, vi har varit i Danmark och kollat, vi har scoutat marknaden, vi vet vad vi vill ha. Har det som ambition över tid när det händer, det får vi helt enkelt se. Det är inte jag som styr det riktigt, utan det kanske är marknaden och liksom hur vi performar då såklart, men också vad marknaden ser då. Men jag har en ambition att vara nordisk på riktigt och då ska vi vara i alla länder då. Och finns det någon prioriteringsordning här mellan det så att gå geografiskt och att bli en helhetsleverantör i Norge? Eller är det helt enkelt vad som, alltså vilka möjligheter som dyker upp och när? Lite grann så är det. Vi väljer inte när möjligheten dyker upp så. Men det är klart att när man är i Norge, köper ett bo, vi omsätter idag en miljard i Norge. Lite mer än en miljard kanske. Så vi har ju allting på plats. Det är klart att det är enklare att plocka upp något nytt där än att börja i ett nytt land. Du ställde frågan, går man in organiskt i ett nytt land? Mm. Ja, det man gör troligen inte det, för det tar så oändligt lång tid att börja från 0 och 1 och 2. Utan man kanske hittar någonting då, och då brukar jag säga någonting som är relativt sett stort, par hundra miljoner som har management, som har processer, det funkar, ordning och reda och sånt. Det är ju att föredra då. Så som testa, så som UB Connect kanske då. Mm. Men när vi vill vara en helhetsleverantör, det är viktigt för oss, för det vill våra kunder. De vill ha en motpart som täcker alltihopa. Och det gör ju vi. Då är vi att föredra istället för att gå med 3-4 olika parter. Då. Mm. Så täcker hela landet, täcker alla delar. Då är vi nöjda och våra kunder är nöjda, upplever jag. Mm. Henning, tiden är slut. Så att
Tack så mycket för att du kom hit och pratade med oss. Och tack för att ni lyssnade. Tack.